Hej på dig! Jag har slitit i mitt anletes svett verkligen. För att göra en sajt i Wordpress. Jag heter Christian Olsson och jag har en liten, liten grej jag skulle vilja göra. Jag har slitit som sagt på webbkursservern och gjort en sajt som drivs med Wordpress. Och den här sajten blir så bra så det jag vill göra nu är att flytta ut den här sajten i verkliga världen och placera min sajt på ett webbhotell. Så det vi ska göra nu är att kika på hur man går tillväga för att exportera ut sajten ifrån webbkursservern och sen importera allting i ett riktigt webbhotell. Det finns massa olika webbhotell. Jag har valt ett. Vi kan väl ta och kika på vad det är för någonting jag har gjort till att börja med. Det som vi har framför oss här är min Wordpress-drivna sida. och Den ser ut på det här sättet. Om det är någon som känner igen den så beror det sig antagligen på att det är en utav standardteman som man kan få med i Elementor. Så det ser ut i alla fall. Man kan trycka på olika saker och vi får upp lite text och så vidare. Poängen är naturligtvis inte vilken fin sajt som jag eller rättare sagt Nissan har gjort. Utan eh, hur ska vi göra för att eh, flytta den här? Vi ser att eh, den ligger på webbkursservern. Och eh, det vi ska göra är att flytta den här till ett webhotell. Det finns massvis med olika och... Eh, man får naturligtvis noga överväga vilket av webbhotell man väljer. Jag har valt ett webbhotell som heter one.com. och det är där jag tänkte vi skulle ta och visa det här. Jag börjar med att logga in på mitt webbhotell. riktigsite.se heter mitt webbhotell så jag tar och loggar in på riktigsite.se. I riktigsite.se finns det massvis med olika saker man kan göra. och Jag har en filhanterare. Vi kan väl titta på den. Filhanteraren visar upp de filerna som jag har på mitt webbhotell för tillfället. Det ja, var väldigt vilken lång tid det här tar. Det brukar gå betydligt fortare än så. Vi struntar i det där och hoppar till SFTP istället. SFTP är ju ett klart bättre sätt att hantera filer på. Så med SFTP, det vill säga vanliga ankan som vi är vana vid, så kan jag då slå på SFTP-åtkomst till det här för att få en vanlig filbläddrare så att säga. Jag ser att hosten som jag ska använda är ssh.riktigsite.se. Jag har ett username och jag har redan tryckt på skicka-knappen så att jag har fått ett lösenord. På det sättet så kontaktar jag webbhotellet med hjälp av SFTP. Vi tar väl och tittar här, jag har till och med redan gjort ett bokmärke till sso.riktigsite.se. Kontaktar den där och här är alla filer som ligger på mitt webbhotell just nu. Det är tämligen tomt helt enkelt. Jag tar istället och hoppar iväg till webbkursservern. Min sajt som jag vill använda mig av heter kurssajten. Det är den här sajten som jag vill exportera. Och det här kan man göra på flera olika sätt. Nu tar vi det enklaste sättet. Hela katalogen drar vi och kopierar. och Alla databaser som har med det här att göra kommer vi att exportera ut också. Sajten har vi ju där. PHP med Admin på webbkursservern tar jag och loggar in på. trycker på min databastabell och ser här min databas här på webbkursövern. Jag vet att CMS200 är prefixet på alla tabeller som har med det här att göra. Så det jag gör här är att jag skriver in tabellprefixet CMS200. Det här är alla tabeller som har med min sajt att göra. min fina sajt här. I den här så ligger alla de här texterna, ligger i någon utav tabellerna här. CMS200 är prefixet som sagt på det jag vill exportera ut så jag tar och markerar alla de där. CMS200. Och med de markerade väljer jag att exportera. Trycker på körknappen. Och jag har fått en fil. Den här filen den kan vi ta och titta på. För skojs skull. Här ser jag alla saker som har med den här att göra. Jag kan scrolla i den här databasdumpen och se alla saker som har med den här att göra. Vi ska ändra lite saker i den här tänkte jag. Men det gör vi senare. Här i alla fall så har vi alla saker, alla grejer som har med den här att göra. Så, databasdumpen som vi noterar heter imch 1sql Den behöver vi alldeles, alldeles strax. Så, nu har vi exporterat ut databasen. Nästa grej är att exportera ut filerna så jag tar kurssajten och drar och släpper den på skrivbordet än så länge. Så här är alla filer som har med kurssajten att göra. Vi kan också titta på den här. Då ser ni att det går skapligt fort att ladda ner ifrån webbkursservern och där är det färdigt. Så, nu kan vi lämna den här webbkursserverns SFTP därför att nu är vi färdiga. Vi kan även lämna allting som har med webbkursservern att göra. För nu ska vi till vårt webbhotell istället. På webbhotellet så vill jag använda mig av SFTP för att helt sonika kopiera upp de här filerna och på det sättet göra så att det här funkar. Så, hur börjar vi? Vi börjar med att i våran CyberDuck SSH eller SFTP till riktigsite.se Sådär. Alla filer, det vill säga bara den där lilla Fav-ikon, är det som finns på våran server. Så vi behöver skicka upp alla filerna där. Så jag tar min kurssite. Alla filer som finns i den här kurssajten. Så där så vi ser alltihopa. Jag markerar alla filer. Och alla filer drar och släpper till den här riktig-sajten som vi har. Vi kan se tidsräknaren tuffa på här och det står att det är ungefär en minut kvar på att skicka upp alla de här filerna. Det tar en liten stund att skicka upp saker och ting till Webhotel inte så hemskt lång tid men det tar en liten stund. Speciellt Wordpress som ni säkerligen har märkt tar en stund att skicka. Mycket på grund av det att det är så jättemånga filer som finns i en Wordpress installation. Det är tusentals filer som man behöver öppna en datakanal, skicka över filen Kolla så att allting blir rätt och sen stänga ner kanalen och ge sig på nästa fil. Öppna en kanal och så vidare och så vidare. Så det tar en liten stund att skicka upp alla filerna här. Vad det lider så tickar den här sekundmätaren neråt i alla fall och det är rätt bra för då vet vi att filerna faktiskt snart är överskickade. Och nu är de faktiskt överskickade så här ligger alla filer som har med vår installation att göra. Det är några saker som behöver ändras i den här. Om vi tittar på vårt webbhotell så har vi under kontrollpanelen, det kan se olika ut beroende på vilket webbhotell man har såklart, men under kontrollpanelen har vi databasinställningar. Jag har en databas här och här är uppgifterna till den här databasen. Vilket hostname det är, vilken databasnamnet är, mitt användarnamn och om jag trycker på den där knappen så kommer även lösenordet att stå där. Jag skulle kunna använda mig av den här för att connecta till databasen och det är precis det som vi ska göra. Vi behöver ju ändra på våra databasinställningar här. Så i Cyberduck så tar jag wpconfig.php-filen, det är den som innehåller alla mina databasgrejer. Jag trycker på redigera den filen. Som ni kanske anar så finns det ett lösenord här som jag inte vill sprida vind för våg. Så det har jag suddat bort och ersatt med en annan text. Nu ska vi fylla i i alla fall de här. Database name, Database user, DB password, DB host och de sakerna ska vi ändra på. Vi hoppar till till databasinställningarna som vi har här. Här ser vi att hosten som vi ska använda kopierar den. Och klistrar in den under DB Post. Användarnamnet. Kopierar användarnamnet. Och klistrar in där IMCH. Men är ju användarnamnet som, som jag har på skolan så att säga. Användarnamnet var det. Den klistrar vi in där. Databasnamnet. Kopierar. Och klistrar in det. Pass tar jag och väntar lite, lite grann med. Vi behövde ju ändra en grej till. I den här databasdumpen står det att våran databas är imcoh. Det stämmer ju inte för databasdumpen heter ju Riktig Site. SE. Här ser vi även att databasen heter Riktig Site. SE. När vi ändå är i den här filen, vi skulle kunna göra det här även i Wordpress, men jag tar och gör det här istället. Det är två fält nämligen som vi behöver ändra på i våran databas. och De ligger alldeles i början. Och där har vi... Där. Webbkurs i hvse där var våran sajt URL och våran Home. Så är inte nu fallet så vi kan ändra det där till riktigsajt.se. Så riktigsajt.se är namnet på den URL som jag nu för tiden ska ha. Jag kan ändra det här som sagt i, i i vad heter det? Hårdpress? Jag kan ändra det i WordPress också. Men när vi ändå har filen öppen så kan jag lika gärna ändra det här. Eh, tabellen heter någonting options och i options tabellen där står det site URL och home och de två värdena vill vi ändra på. Jag vill lägga in värdena som gäller för våran riktiga site. Nu sparar jag den filen. Så databasdumpen är sparad. Den heter imcoh 1 Och det kommer jag ihåg. För den ska vi importera strax. Så där I den här så är det bara en sak som fattas och det är lösenordet. Och lösenordet ligger ju lagrat på vårt webbhotell. Om jag tar och klickar på knappen visa lösenord så ser jag vilket lösenord som gäller för det här. Utanför skärm så har jag nu kopierat lösenordet och klistrat in och allting är på banan. Så nu kan jag stänga av den där. På mitt webbhotell så väljer jag nu att eh, importera de här grejerna. Så eh, här står POP med Admin också. Jag väljer vilken databas och det är ju riktig site SE som är min databas. Och här har jag alla saker som finns på min databas. Ingenting. Den är helt tom. Det jag vill göra är att importera min sak, min fil som jag precis har exporterat utifrån webbkursservern. Och jag exporterade ut från webbkursservern, byttade en liten grej där som ni såg. och Namnet på databasen och sen drar jag URL och home också. Jag vill nu importera filen jag precis har skapat så jag trycker på importera. Välj fil. Filen heter imch 1 så jag öppnar den filen. Och trycker på körknappen längst ner. Importen har slutförts korrekt och jag ser här nu att jag har alla saker som finns här. Under CMS Options så ser jag nu att site-URL och Home är satta till sina riktiga värden. Det vill säga riktigsite.se. Jag skulle kunna om jag ville naturligtvis trycka på redigera knappen här och skrivit in det här också. Men jag valde att inte göra det. Vilket som. Det spelar ingen som helst roll. Så länge du inte försöker att köra sajten med så att säga felaktiga uppgifter. Nu har vi gjort allting som man behöver. Jag har på... Vi ser här uppe att jag är på mitt webbhotell. Jag har under min riktiga sajt importerat alla tabellerna. Om vi hoppar till filhanteraren så ser jag att jag är på riktig sajt och jag har laddat upp alla filer som jag behöver. Kort och gott. Om jag nu surfar till riktigsajt.se och trycker på The enter. Jag har märkt att det ibland kan ta en liten stund för vissa webbhotell. Och Jag har även märkt att min webbläsare älskar att kassa saker. Så jag tar och startar en annan webbläsare. Och surfar till riktigsite.se. Kors i all sin dar, det fungerade. På första försöket. Jag ser sajten läraren testar. Och jag har min kontaktsida. Ah, internal server error. Det kan det bli vet jag. Det händer ibland. Det tar en liten stund för webbhotellet att fixa i ordning allting. Men vad det lider i alla fall så kommer alla länkar att fungera. Riktigsite.se Riktigsite.se är helt enkelt nu en kopia av sajten som jag faktiskt utvecklade på min webbkursserver. Allting fungerar. Och jag är ganska nöjd och det var precis det som jag ville visa. Så det vi har gjort är att vi har utvecklat en sajt på webbkurs när vi var klara med sajten på webbkursserver så tog vi och kopierade ut alla filerna till skrivbordet eller någonstans. Och sedan så tog vi och gick in i POP med admin valde ut alla tabeller som har med just sajten att göra. Jag använder tabellprefixet för att kunna göra det där på ett smidigt sätt. Exporterar ut den där. Sen öppnar vi databasdumpen och byter ut eh, Home Site URL och dessutom byter vi ut namnet på databasen där. Sedan så tar vi i filerna som vi har skickat upp till webbhotellet med hjälp av CyberDuck eller liknande SFTP-program. Så tar vi helt sonika och öppnar wpconfig.pop och fyller i databasuppgifterna som vi får ifrån webbhotellet. Och på det sättet så kan vi då utveckla en sajt och göra den fix och färdig på webbkursservern. Och sen bara flytta över alltingen till ett webbhotell. De två sakerna som vi har använt under resans gång är ju ett SFTP-program som vi är väl bekanta med ifrån webbkursservern och phpmyadmin Admin som ni är också väl bekanta med ifrån webbkursservern sätt som vi använder oss av för att kontakta databaser och webbhostingen. Och oavsett om webbhostingen är webbkursservern eller om det är på ett webbhotell så fungerar det på precis samma sätt. Vi har kikat på hur man gör och nu kan vi surfa till Riktigsite.se och allting bara fungerar precis som det borde. Jag heter Christian Olsson och jag tackar för uppmärksamheten. Hej!